Måste säga att jag älskar Carl Bildt. Jag älskar Carl Bildt. Alltså han är ju ett riktigt jävla svin. Det är ju ingen snack om den saken. Han har ju folkmordsmiljoner på banken. Han är ju sjuk i huvudet, men jag älskar Carl Bildt. Egentligen räcker det bara med hans attityd till journalister för att jag ska älska honom. Det räcker, bara det. Det är så jävla skönt. Jag vet inte om ni såg, det var också på Twitter, när han skrev till Niklas Svensson. Jag vet inte om ni känner till honom. Det är väl en av de ondaste människorna på jorden efter Gaddafi förmodligen. Det är Expressens politiska reporter som är så ute och jagar riksdagsmän som kanske har suddat lite på något kvitto. Det är en sån jävel. Och han var ute och festade någonstans i Australien och fan det var. Så skrev han bara, sitter och tar en drink. Då skriver Carl Bildt till honom. Jaså, jag ser att du är ute och roar dig på lösnummerköparnas och annonsörernas bekostnad. Det är så jävla... Ja, man måste älska det. För att det är så här... Alltså, ja men tänk er de andra folkvalda som är livrädda för honom. Det är verkligen Sveriges mest inflytelserika politiska journalist. Om han bestämmer sig för att du är slut, då är du slut. Det är bara så. Carl Bildt bara, mest inflytelserika i Sverige, säger du. Sätt dig ner, gosse. Älskar det. Man måste älska det. Sen är det klart att Carl Bildt borde sitta i Haag. Men det är en helt annan historia naturligtvis. Minskar väl också chanserna att få hon som gäst i mitt nya program. Men det får man ta. Det är ju kul tv. Jag ska faktiskt göra lite tv. Jag får ju ett eget tv-program nu på Kanal 5. Börjar 2 april. Det kommer vara direkt sent. Det är så jävla kul verkligen. Så passa på att se det där första och enda avsnittet i den serien innan tv-aporna på femman kommer på vad de har gjort. Det ska bli jävligt kul. Så fan ha en extra kamera i femmans lednings. Filma Lars Bäckung när han sitter och kollar på det här. Det blir jävligt kul.